Har du bestämt hur du ska göra? God morgon. Hörde du smällen? Nej. Jättesmäll här ute alldeles nyss. Jag ska göra abort. Det är sånt som händer, Vanessa. Det är inget ovanligt. Det händer många kvinnor. Det är vanligt. Jag har lagt barn bakom mig nu. Det bara är så. Det går inte. Jag är för gammal. Vad ska du göra då? Jag vet inte, snart. Jag har två kompisar som har gjort abort. Men de sa att det inte kändes någonting. Det var ganska lätt. Det gjorde inte så ont. Vad bra. Vill du att jag ska följa med? Nej, det går bra. Men tack. Okej. Okay. Emil, är det pappa? Hur har du det? Jo, tack, ja. Det är bra med mig. Det är helt okej. Helt okej faktiskt. Du, har du hört vad som har hänt här? Inte? Här har hänt grejer. Jag talar om för dig. En komet har slagit ner. Går den, ja? Fattar du? En komet från rymden bara... Eller inte en komet, en meteorit. En meteorit. Du? Hallå? Emil? Annika, är du ledig idag? Ja. Vad ska du göra? Tvätta. Hej, hur hittar du hit? Karta och kompass, eller? Har du bestämt dig? Vadå? Jag vill prata. Jag vill vara med. Du är med. Vill behålla det här barnet. Så. Du är inte klok. Vi är ju två om det här. Nej, det är inte. Vi är en. Två och en halv. Vad menar du med det? Jag en, du en halv. Men vi är tre. Sluta. Okej, förlåt. Vad ska jag göra? Säg bara vad jag ska göra. Ja, jag vet inte. Du gör som du vill. Och det betyder? Ja, det betyder att du har tagit en väldig massa beslut i ditt liv som har påverkat mig och som jag inte har varit med och fått bestämma. Och nu bestämmer jag det här. Det bara är så. Hej, jag heter Kenneth Rydde och jag pratar snabbast i världen. Hej, jag heter Kenneth Rydde och jag pratar snabbast i världen.
Hej Emil. Pappa. Hur mår du? Jag mår bra. Jag hoppas att du har det bra. Tillsammans med mamma där ni bor. Här är allting sig ganska likt. Nej, vet du vad? I morse så trillade ner en meteorit från himlen. En riktig meteorit. Jag undrar var den kom ifrån. För annan värld. Nu ligger den där i... Fint. Jag ska bara ut en liten sväng på lunchen. Men Kenneth, vänta. Allvarligt talat. Hur går det? Jag har inte fått någon rapport från dig ännu. Hej. Hej. Söker Kenneth Ryde. Ja, det är lite längre ner i korridoren på höger sida. Allt är under kontroll. Jag har lite olika kunder på gång och det går bra. Okej. Okay. Vad gör du nu? Kom igen. Ah, du kan inte sitta här inne och svänga på stolen hela dagarna. Ut och sälj. Ah. Ja, du får ringa och förvarna att du kommer. Så vill jag ha en rapport från dig varje dag på mitt bord innan du går hem. Okej? Okay? Ja, visst. Bra. Heil Hitler. Finns det jobb här på kontoret åt dig? Nu är det 9-5. Ja, vi kan fundera på det. Är det problem hemma? Förändrat? Ja. Jag vet inte. Blir det som förr får vi hoppas. Som förr? Men det blir det väl aldrig. Men det är så det är. Fan, du kan glömma det där. Jag vill fortsätta köra. Okej då. Då har vi lunch. Jag hämtade henne lite tidigare så hon kunde vara med mig på jobbet. Varför det? Så att hon vet var jag är.
Jag går och duschar. Jag vill åka till ett badpalats. Vad vill du göra, sa du? Åka till ett badpalats. Åka till ett badpalats. Ja, vad kan vi väl göra? Kommer du ihåg det när vi åkte med båten? Nej. Till Danmark. Den jättestora båten och så gick vi på en... Nej. Nej, den kanske var för liten, men så länge sedan var det väl inte. Ni kommer ihåg, va? När vi var där. När vi var på badpalatset i Danmark. Ni kommer inte ihåg? Nej. Kommer du ihåg när vi var där då? Nej, det gör du inte, för du var inte med. Men ska inte du åka snart, Claes? Hur så? Nej, jag bara undrar. Jag vet inte. Ingenting är bestämt. Jag väntar på en körning. Ni spelar ju upp alla sparpengarna. Kommer ni inte ihåg det? Hur så? Nej, jag bara undrar. På ditresan till och med. Vill du det, eller? Att du ska åka? Jag undrar bara. Men du gör ju som du vill. Eller hur? Jag gör som jag vill. Jaha. Ja, det är ju inte riktigt så enkelt. Jag får ju göra några körningar per månad för att få ihop till den här maten som du sitter och stoppar i den nu. Eller hur? Ja, mammas pengar. Nu räcker det. Kan ni gå härifrån? Hör ni vad jag säger? Gå bort från matbordet. Ska du gå själv eller ska jag slänga ut dig? Vad är det vi tittar på? Jag kan väl inte stå till svars för vad Vanessa säger. Gud. Jag orkar inte längre. Åk då. Vad är det? Vad i helvete är det? Den där sagt att jag vill behålla barnet. Är det något fel? Jag vill inte att det här ska vara sant. Men det är det. Jag är med barn och jag vet inte vad jag ska göra. Nej, men det är det jag säger. Det är det jag säger hela tiden. Vi löser det här tillsammans, du och jag. Jag finns här. Jag slutar köra. Jag pratar med åkeriet. Jag skulle kunna gå runt här och spela tveksam och inte veta vad jag vill. Och jag skulle fråga dig, men jag kan inte sånt. Jag har inte tid med det. Jag orkar inte. Hur ska jag få dig att förstå att jag aldrig kommer att föda det här barnet? Jag gör inte det. Varför berättar du det då? Varför i helvete berättar du att du är gravid? Du får köpa en ny dammsugarpåse. Ja, jag gör det efter jobbet imorgon. Men jag behöver den nu ju. Det kan vi vänta till imorgon. Det är dammigt överallt här ju. Men det är väl inte så farligt. Fan, jag kan inte ens andas här inne. Jag går och köper den. Frida. Frida. Var ska du? Jag ska handla dammsugarpåsar. Vad håller du på med? Vadå? Var ska hon? Till affären. Varför det?
Varför ska Frida följa med till affären för? Nej, men du städar. Jag tänkte att hon kommer kanske följa med. Nej, men hon kan väl vara här fast jag städar. Okej. Okay. Du kan gå in och städa ditt rum. Gå in och städa ditt rum. Dammsugarpåse låna mig. Frida. Det är väl okej att du städar ditt rum själv, är det inte det? Vad fan, jag har ju städat hela... Jag har ju städat hela köket ju. Du. Vill han alla när bokhyllan kanske? Du kan nalla den hyllan om du vill. Vill du det? Vill du det? Det är väl ingenting att vara sur för? Att du får hjälpa till? Man kan ju inte bara göra som man vill hela tiden. Du kan ju inte bara vara med... Du kan ju inte bara vara med pappa hela tiden. Ska du vara med pappa hela tiden? Är det så himla... Är det så himla roligt att vara med pappa hela tiden? Är det det? Lyssnar du på vad jag säger? Hör du vad jag säger? Va? Du lyssnar. Titta på mig. Vad är du på med? Titta på mig. Måste du vara med pappa hela tiden, eller? Du fattar väl att du får hjälpa till lite som alla andra. Jag kan inte göra allting. Fattar du det? Sluta! Du lyssnar ju inte! Vad fan är det här, Frida? Du får ta av dina finbyxor på. Jag har ju sagt av dem. Ta av dina finbyxorna! Du får fan åka någonstans, för du kan inte vara kvar här. Fan! Vad ska man ha finbyxorna och vara städare, eller? Okej, Frida. Jag ska ringa mammas bror. Du kommer ihåg Joel. Och de har ju bott ihop förut. Och det blir inte så långt bort då. Så kommer mamma tillbaka sen när hon mår bra igen. Okej? Mamma, gjorde ni sen då? Lägg på. Va? Lägg på. Jag ringer dig sen. Hej. Gör aldrig så igen. Då? Som du gjorde vid middagsbordet, hör du det? Blanda dig inte i. Du, vad håller du på med? Jag gjorde det för din skull! Lugna ner dig, stå inte här ute och skrik! Ångrar du att du födde mig, eller? Va? Ja, men kan du svara? Ja, men jag svarar. Vad då ångrar? Det sluta nu för fan och stå här och skrika. Gå in med er. Gå in. Håll det lugnt. Lägg er inte i där. Vad håller du på med? Ja, jag tänker i alla fall träffa pappa. Nej! Jo! Varför får jag inte göra det? Det är kanske så här att din pappa inte är någon bra person. Och att du kanske inte skulle må bra av att träffa honom. Ja, men hur fan vet du det? Du har inte träffat honom på flera år. Jag skiter i vad du säger. Jag kommer träffa honom. Hur lång tid tar det? Det beror på trafiken. Nej, nej. Det har jag inte tid med.
Vissa människor blir man aldrig av med. Du vet, svarar man och har man dem i luren en timme. Det är hopplöst. Det är trevligt ibland, men ibland orkar man inte. Hej. Nej, jag åker taxi. Det är lugnt. Ja. Hej. Vad gör du annars då? Jag pluggar eller? Nej. Kör taxi. Var har du barnen då? De sover. Vill du ha något? Hur ska jag kunna leva med att jag har nekat Claes ett barn till? Hur ska vi kunna fortsätta? Nej, men jag kan väl lika gärna föda det här barnet. Ska ju ingenstans. Varför frågar ingen om jag vill ha någon hjälp? Jag ska göra abort. Varför frågar ingen hur jag mår, vad jag känner? Varför utgår alla ifrån att jag gör fel? Jag får väl hjälp, men det... Det känns inte så. Tiden bara går. Till ingen nytta. Livet bara försvinner. Medan jag står kvar och stampar på samma jävla fläck. Annika. Hallå. Kom. Kom. Jag kör den här vägen till flygplatsen minst 3 gånger om dagen, ibland fler. Ska du ut och resa? Jag var också ute och reste för inte så länge sedan. Till Bosnien. Jag åkte i bil. Det var längre än jag trodde. Jag kom ner till Tyskland. Du? Jag vill inte verka oförskämd och så, men jag försöker läsa. Jag måste ha läst det innan jag kommer till flyget. Var i helvete är mina nycklar? Kan du plocka undan frukosten sen innan igår? Tjena, Erva. Hej, Johan. Hej.
Du väntar lite. Ta dem här. Och så ringer du med om det är något. Hos en kompis? Vad är det för kompis? Du har väl ingen jävla kompis? Kan vi ringa om du ska vara bort över natten? Det är så vi brukar göra i den här familjen, eller? Egentligen är det ganska fånigt med de här säljtävlingarna. Om man inte leder förstås. Men det är ju en skillnad mellan generationerna, har du märkt det också? De här yngre killarna och tjejerna, de tror att det räcker med bara att åka ut och träffa en kund så tror de att de har sålt någonting. Men så är det ju inte. Eller hur? Nej. Vet ju du. Coachar du också de yngre? Nej. Nej, jag utbildar arbetsledarna. Ja, de som ska coacha de yngre. Okej. Jag coachar. Och så är jag ansvarig för arbetsledarna också. Ja, jag vill bara tacka dig med den här lunchen. Det var stort av dig att stanna hos mig. Jag vet inte hur man återgäldar en sån där sak, men jag vill bara att du ska veta att det betyder mycket för mig. Tack. Det var ingenting så. Vad ska du göra i helgen då? Jag vet inte. Ingenting. Och du? Nej, jag ska vara hemma. Går inte fastna i någon hiss nu bara. Inte säkert jag är där. Nej då. Nej, jag bara funderade på om man skulle ut och dansa. Ikväll. Har du lust att följa med? Nej, jag vill vara hemma. Damen har en taxi. De har byggt om överallt. Ja. Jag gör det mest hela tiden. Varsågod. Thank you.
Här sitter ni och skrattar. Går det bra? Jajamän. Det är någon som har lust att ta en liten sväng på golvet? Nej, tack. Ah, kom igen nu. Va? Nej. Va? Ja, men nej, men vi sitter här. Ingen? Vi sitter gärna här. Oh, nej. Okej. Stackar. Nu då? Känner du igen det nu? Ja, kanske. Är det gult, huset? Ja. Känner du igen det här? Mm. Jaha. Vad har du gjort ikväll? Vi fick fläskpannkaka. Jaså. Själv har jag inte gjort så mycket. Kört mest hela tiden. Det är det enda jag gör, känns det som. Ibland kan man känna sig ensam fast man är mitt bland folk. Gör du det också? Jag bara kör den här bilen. Oftast måste jag bara lyssna på alla andra. Men du är trevlig. Mm. Du är en trevlig passagerare. Tack. Vad heter du? Inte en aning. Mm. Kan jag få prata med Emil? Nej, varför det? Nej, nej Kerstin, jag skulle vilja att vi väntar med det. Inte just nu, vi väntar med det till sen när vi träffas. Får jag prata med Emil nu istället? Du, hämta Emil så jag får prata med honom. Varför då? Vad fan vill han inte? Det är klart att han vill. Jag är ju hans pappa. Hämta honom. Nej, Kerstin. Nej, snälla. Nej, gör inte så. Lägg inte på. Snälla, gör inte så här mot mig. Du, låt mig få prata. Nej. Okej. Men du, snälla, säg, hälsa honom bara en sak. Det var ingen komet, det var en meteorit. Du?
åker imorgon. Till Polen. Borde väl ta en 3 dagar. Tror du skulle börja jobba på åkeriet? Vadå? Nej, men du sa det. Du skulle börja jobba på åkeriet. Jag tror du skulle sluta köra. Vill du att jag stannar hemma? Jag gör det om du vill. Okej. Okay. Jag stannar. Kan damen följa med här? Här bort. Får ni sitta in här? Akta huvudet också. Sådär. Behöver komma ut lite. Det där ska du se. Den här landar här. En meteorit. En rymdsten. Den landar här precis mellan husen. Strategiskt. Mm-hmm. Det är dumt att tänka så. Vadå? Att den landade här av någon speciell anledning. Nej, det tycker jag inte. Eller tror man det bara för att man famlar efter någonting? Vet att, att allt ska ha en betydelse? Mm. Eller så har det det. Fast man inte ser det. Det är ju bara en sten. Det är en jävla sten. Det är en sten. Men det är det ju inte. Det är ju faktiskt en rymdsten. Jo, visserligen. Hur har du det annars? Hur jag har det? Mm. Oj. Jag vet faktiskt inte. Nej. Jag har ingen jävla aning hur jag har det. Hur har du det? Helt åt helvete. Ja. Vi har det bra. Tack det rullar på. Jämna plågor dygnet runt. Livet är väl så. Men om man vågar tro på någonting mer, en längtan efter någonting mera.
allting ordnar sig till slut.